Ja. Vi tänkte sammanfatta resan till Finland. Vänortsträffen. Fantastiska vädret. Människorna. Med en liten intervju. Någonting kan du väl? Vad är Sverige för huvudstad? Huvudstad? Huvudstaden i Sverige? Jag vet inte, jag har aldrig sett. Okej, okay. I Danmark då? Jag har aldrig sett. I Norge? Jag har aldrig sett. Island? Jag har aldrig sett. Okej, okay. Vilket är störst av Sverige och Danmark? Vilket land är störst av Sverige och Danmark? Sverige. Ja, så bra kunde du. Okej, okay, ja men tack. Vi går vidare. Tack. Regering av Sibylla. Folket på Sibylla. Anställda på Sibylla. Folket här i Kristinestad. 99 mil från Puri. 97 mil från Puri. Vet absolut ingenting om sina grannländer. Vi fortsätter. Jo, en fråga. Vad har ni för relation till de andra nordiska länderna? Nå, jag vet inte. Jag har inte rest så mycket, men... Men vet du vet någonting om de länderna? Jag är bra lite nu. Ja. Min pappa var i Kanada i 30 år, men jag var aldrig dit. Nej, okej. Okay. Jag kan ju inte engelska heller. Nej, okej. Okay. Nej. Men du känner till lite att Stockholm är huvudstad i Sverige och sådär? Jag har barnbarn som bor i Stockholm. Ja, okej. Okay. Ja, men... Så det är alltid bra. Ja. Man måste vara vänner med sina grannländer och allt. Ja, eller hur? Precis. Exakt. Jag har ingenting emot. Ja, bra. Man ska vara positivt med allting. Ja. Så går det bra. Jag är gammal nu så jag har inte... Säg som barnbarn och säger, du blir gammal framåt. Ja, vad fint. Tack. Tack så mycket. Tack för all den. Ja, i Kristinestad, 96 km. Från Porry finns Alko. På Alko, där får man tyvärr inte filma. Och vi frågade en tant där inne, han frågade en tant och hennes kommentar var, jag pratar inte. Så att vi fortsätter. Jo. Vad har ni för relation till de nordiska länderna? Ja, det är väl bra fråga, men att man har ju en viss samhörighetskänsla. Ja. Och för att gå tillbaka till tiden som min släkt kommer från Sverige. Ja. flera generationer sen. Så att, Men ni har god kännedom om de andra nordiska länderna? Ja, jag har bara gott att säga om dem. Ja. Så fort man vistas i södra Frankrike så känner man att man är hemma när man ser norrman eller svensk eller dansk bredvid sig. Så att. Ja. Nej, det är bara positivt. Och du tycker det är viktigt att vi har starka band mellan oss i nordiska länderna? Ja, visst. Vi är ju som en stor grupp så är vi ju starkare, kraftigare mot övriga världen om man säger så. Ja, bra. Härligt. Tack för det. Tack för det. Kristinestad är en liten stad. Det har vi upptäckt nu under den senaste kvarten. För att alla vet att vi kommer från Sala. Nog för att det kanske har lite att göra med de här. Men det har nog mycket att göra med samhörigheten och att alla i Kristinestad känner varandra. Det är som en liten samling människor på en kanske stor yta. Jag vet inte, men jag tror alla vi i nordiska länderna hör ihop på något sätt. Och det vet de garanterat här i Kristinestad. Utom på Sibylla. Tack. Nordens längsta stenbro. Och den korsar vattnet. Det mäktiga vattnet. I Kristinestad. Där har vi stort band som stärker människornas tillit och samvaro. Bron mellan bron här i vattnet stärker den ytterligare. Ja, nu har vi kommit fram till smaket. Jag har några grejer att berätta. Under mina 15 levnadsår
så har jag alltid parat ihop saker med tre. Jag har alltid haft tre lösningar på mattetalet i nian. På matteprovet. Jag har alltid haft tre par skor att byta om med ifall att. Det här smaket, det är den tredje saken som binder ihop människornas liv i Kristinestad tillsammans med de nordiska grannländernas otroliga koppling. Hej! Ursäkta, skulle du kunna ställa några frågor? Pratar ni svenska? Ja. Vi skulle vilja ställa några frågor angående grannländerna. I Norden. Ja. Vad har ni för relation? Tycker ni det är bra att vi är sammankopplade med varandra och så? Perfekt. Det är bra. Ja. Härligt. Det är därför vi är här. Ja. Vad bra. Ja. Och ni gör ni någonting nu för att liksom, stärka banden eller? Ja, vi har flyttat. Vi har bytt hus här. Oj. Men det är ju... kommer på ettan där imorgon. Jaha. Nej. Oj, men det är en stor bedrift, eller vad man säger. Ja. Sideby. Kan du igen det? Nej, tror jag. Vi är här på sådana här vänortsträff, så vi vet inte så mycket om Finland. Det kämpar vi också. Ja, men det är väldigt bra. Ska vi ta med? Mm. Ja, tack. Ja. Vad tycker du man ska göra? Jag tycker att man ska vara ute i skolorna och framförallt satsa på mellanstadiet. Ja, tack. Mm. Ja, då sa. Lycka. Ja. Det säger sig självt. Här är du för glass? Nej. Du bara tittar. Glass. Känner ni andra ungdomar här som... Nej. Det är bara ni hela Kristinestad. Alltså, känner ju men inte de ju här. Nej. Ja, vad synd. Men, vad tycker ni är bra det här med vänortsmöten och allt det här mellan grannländerna och så? Det är bra. Ja. Ja. Jag har inte så mycket att göra med det där. Nej, men ni tycker det är bra? Ja. Men fan tycker det är dåligt. Ja. Ja, men tack ändå. Kom och köpa glass med mig. Poppe då. Är du nerd? Fan, jag skiner jävla skit också. Fan, jag kommer till. Another friend to have a go on. She asked me, do I miss her when she's gone? And I reply, as much as I miss anyone. Oh, woo-hoo. And I'll be your gay friend, 'cause your marriage never ends. So if I can't fight again, there's a space between us. Jag tror fan inte ens de vet vad grannländerna är för något. Hey Lord, forgive us if we're wrong. And make sure that he never hears this song. And she says that I'm the opposite of a Hallmark card. She asks me how I'm feeling well. I don't wanna think that hard. Det här är Nordens största bro. Nej, förlåt. Nordens längsta stenbro. Nej, kör. Nej, stopp. Det går inte smart för mig.